Nej, det med dit då. Så. Så. Där. Bromsar vi där. Hur ofta är elever med om det här då? I alla fall en gång i veckan alla har mejl med. Ja. Muslim också tror jag, en gång i veckan. Och hur länge har ni haft en sån här? Oj då. Det är du det, Hasse. Ja. Är nya. Ja. Det är 2-3 år någonting. Är det vanligt att det finns på särskolor? Nej, det är mycket ovanligt. Okej. Okay. Det är väl att man måste få med sig rektorn som man har hand om pengarna så att man kan handla in, för de är kostar ju lite pengar de här. Ja. Så ska du ha en vatten också. Ska du ha en sån gasen knapp som man ska köra med. Och den vänster handen, det lilla stycke. Och Lina Melvin. Ska vi se om den... Nu så. Nu är vi på, bra, på spåret. Visa vad fint du kan köra. Ska vi se, ja, den tog vänster. Ja. Hallå Melvin, går ju bra. Då. Paus. Nu är vi på stationen där man ska välja om man ska klä ut sig till någonting. Ja. Vill du ha den här mössan, hatten, kepsen? Vill du ha den där? Visa, titta, där har vi ja och där har vi nej. Vill du ha den här kepsen? Ja. Jajamän. Okej. Då gör vi det. Vilken vill Emma ha? Ta den här då. Okej. Rosa faran. Rosa är en in. Ta den där, okej. Nu kan vi köra igen. Ja. Då gör vi. Ja, nu är vi snygga alla tre. Nu kör vi. Känner du en timma med Evin? Se på andra sidan. Ja, genom. Ja, bra. Du kommer igenom. Kom igen. Ja. Och då kommer man in i bubblorna här. Ja, nu kommer Anna stå på sidan, Melvin, när du kör. Oj! Okej. Nu är det slut på bubblorna. Nu kan du köra vidare. Trycker vi till. Oj, nu ser jag helt i vägen. Det är något med den här kameran, säg. Krocka ner alla kartonger. Melvin, är det rätt väg? Ska vi se om du kör lite, Melvin. Perfekt, Melvin. Bra. Bra styrt. Kändes det som att det var en vanlig ackaplatte-race det här, eller? Ja. Vad tycker ni? Ja. Så här brukar det vara. Håll i dig, Melvin, nu.
gasas det bakåt. Ja! Bra! Kört! Den här Akka-plattan. Ja. Och Melvin, vad är liksom det fina med den? Det är väl att han får uppleva att han kan köra själv. Att inte vi alltid sätta på, så att säga. Ja. Utan han styr det han vill gå. Han får välja om han vill klä ut sig och så där, ser man mer av bubblor till exempel och så där. Ja. Så det var väldigt självständigt. Och Melvin, du verkar ju van vid kamera. Ja, det är lite linslus. Det är så. Och varför den heter Akka, det måste man ju berätta, Melvin. För det är Nils Holgerssons gås, den heter Akka. Och när man åker på den här Akka-plattan, då kan man fara fram själv.